Hei alla Inderes TV-tittare. I dag ska jag diskutera kone med analytiker Erkki Vesola. Hej Erkki och välkommen. Tjena Pio, tack. Kone meddelade igår att deras vd Henrik Ehrnrooth kommer att lämna bolaget under H1-24. Är det överraskande och vad betyder det för bolaget framöver? Man kunde säga att det vd-bytet är alltid någon sorts överraskning om man kan inte ha spekulerat mycket om det. Det finns en gammal tumregel att vd borde bytas vart 7 eller 8 år då han börjar få slut på nya idéer, men i Kones fall tycker jag det inte alls gäller. Och det jag har inte sett några tecken på är att Kones styrelse skulle ha velat byta vd heller. Precis. No, Ehrnrooth har varit vd i 10 år på Kone och mycket har ändrats under hans ledning. Så tycker du att Kone söker en annorlunda vd nu när de söker en annorlunda profil? Eller? Jag tycker inte att det finns något större behov för det. Det här vd-bytet det sker i mitten av den nuvarande strategiperioden. Och då sen det sträcker sig till slutet av 2024. Alltså, jag tror att den styrelsen kommer att börja skissa ny strategi under sig andra halvåret av 2024. Och då är det bra att det har en ny vd där. Men tills vidare det bara implementerade nuvarande strategi. Alltså inga större förändringar där. Ja. Ja, så det kan mer nu vara då att Ehrnrooth sitter där till slutet av H1-24 och sen om det bara lyckas så. Det är väl möjligt. Så sen kan vi övergå ännu lite till Kina som var ett orosmoment under, eller i slutet av H1 då. Så hur ser situationen ut nu? Har vi fått några nya signaler från kinesiska marknaden? Inte riktigt. Augustisiffrorna var från kinesiska fastighetsmarknaden. Det var fortfarande mycket, mycket dystra. Minus 25 eller minus 30% av nya byggstarter eller någonting liknande. Men det finns några tecken på att det regeringen skulle ha börjat med nya stimulansåtgärder där med vi får se hur framgångsrika det kommer att vara. Jag håller inte andan där. Det har gått ganska dåligt för så mycket att det behöver några helt nya idéer att få en ny start på den kinesiska fastighetsmarknaden, särskilt angående just bostadsbyggande. Ja, så riskerna är ungefär likadana som de var utgången av H1, om inte ännu större till och med. Precis. Så vi får vänta på nästa resultat och se vad det kommer.